Vi har ju arbetat ganska hårt under lång tid för att få de här sakerna på plats i Skellefteå med både våra egna laddstationer och med Teslas laddstation, så det känns jättespännande. Tesla kommer ju också ha några bilar på plats som man kan titta på och provköra. Det tycker jag man ska komma förbi och göra. Att det kommer rätt så mycket folk som är nyfikna och tittar på vår nya laddstation som jag tycker har blivit riktigt fin där uppe. Och såklart alla Teslas laddstolpar som står där uppe och glänser. Det känns jätteroligt.